Så, då är ni varmt välkomna till Niklas och Christians analys för biffen och bananen. Vi lyckades få igång det till slut, Christian, trots att du har haft körigt i veckan och våra scheman inte riktigt har klickat perfekt. Ja, jag hittade en timme på fredag eftermiddag. Ja, men precis. Den bästa timmen när man är som mest produktiv. Ja, precis. Ja. Vi har lite tidspress idag, så vi har diskuterat lite grann fram och tillbaka innan, och spikförslagen är redan klara för systemet. Vi har som vanligt då, så är det biffen och bananen, det kostar 350 kronor andelen och det är 12 exklusiva andelar till salu på Direkten Ryds tillsammans sida i samarbete med Travstugan. Och de spikarna som vi har enats om innan vi slog på ljudet här är ju i avdelning 3, gulddivisionen, nummer 7, Disco Volante. Vad hade vi egentligen för fundering där? Jag kan ju även säga att jag var lite mer inne på spika disco än vad du var, även om du köpte spiken. Ja, precis. Det är som jag brukar säga. Det är en favorithäst för mig, Disco Volante. I det här läget så... jag tror att man kommer komma till ledning. Och de som kommer sitta i ledningen för initiellt, de kommer släppa när Disco kommer utvändigt. Mm. Det som lite kanske talar emot, det skulle väl vara om det blir lite för tung körning för att komma till ledningen och tunga ben till slut. Mm. Men det är favoritdistansen, det är vinklad startvinge, det är Disco Volante, 38%. Precis, och sen diskuterade vi, exakt, det är viktigt det där med vinklad startvinge också. Sen diskuterade vi lite innan att även om Disco kanske inte är absolut snabbast och tar spets av egen kraft, så är vi lite inne på att Hazard Boko, om den sitter i ledningen, eller Vesterbo Grosbois, för det är de två vi ser som spetshot egentligen, med, borde ändå släppa för att få en bra rygg, eftersom de kommer ju inte komma i mål om de har Disco Volante utvändigt. Det är väl egentligen våran take på det hela. Ja, och sen Disco brukar ju kunna gå på, så luckan den brukar komma bakom Disco, så det känns väl som att både Raun och Rickard vet om det. Ja, precis. Och sen som vi har varit inne på lite tidigare, vi, eller i alla fall jag, är lite sån som gillar att lägga in hästar i fack, och jag tycker att Hazard Boko är en sån häst som självklart är den bäst i spets, men samtidigt så har den inte riktigt räckt i gulddivisionen än. Jag tror att den kommer kunna göra det framöver, men det känns som att den här riktiga hårdheten i guld har inte kommit riktigt än. Och när det är såna här lopp typ V86 med gräns på 1,82 miljoner, då kan den hålla undan. Men när det är lite för tuffa hästar så känns det fortfarande som att den inte riktigt har växt in i eliten. Är min känsla också, och det är väl egentligen den som jag håller det som värst emot också. Och sen Vesterbo Grosbois från ryggledaren, den spurtade återigen jättebra sist. Men nu så är den ju faktiskt betrodd. Den är ju fjärdehandare nu, så att den är inte lika intressant för mig heller. Och sen Zenit Brick, som är tredjehandare just nu, galopperade ju från start senast. Även om den såg jättebra ut, så tycker jag ändå att det är lite frågetecken för formen där ändå och vad vi har den hästen. Så efter lite diskussion så kom vi ändå fram till att spika Disco på scenariot att man får överta ledningen och stanna där hela vägen in i mål. Mm. Sen diskuterade vi även i avdelning 7, så kommer vi spika oss ur det här loppet. Vad har vi för take på avdelning 7? Vi kommer spika nummer 2, Balotelli Crown. Varför då, Christian? Jag tror att han är starkast till slut, helt enkelt. Han har spurtat ursinnigt senast. Och avslutningen kommer räcka långt i det här fältet. Mm. Och Hanna Forslin tycker jag är duktig kusk också. Mm. Riktigt spännande till... Ja, precis. Och jag tycker man står bra in i det här loppet. Med 17%. Ja. Väldigt, väldigt roligt spikbud. Mm. Ja, lite så är väl känslan, att antingen så spikar man sig ur det här loppet, eller så blir det att man nästan får ta samtliga hästar faktiskt. Det är lite min känsla i det här loppet. Favorit just nu är ju Fantasizer.
Färsk. Ja. I divisionen, i bronsdivisionen. Och jag tycker det finns andra roligare hästar än Oxidizer om man ska börja gardera. Ready Dock, Mass Capacity. Ja, precis. Bland annat. Hästar som är härdade i bronsdivisionen. Alltså vi ska göra klart för oss att han vann 150 000 har jag för mig förra, eller för 2 veckor sedan. Och då gick han ju ur klass 1 med enbart 60 000. Så att det är ju en helt annan hårdhet och motstånd som man möter här. Det ska man ändå ha med sig tycker jag. Balotelli Crown kommer ju snart kliva ur bronsdivisionen. Ja. Och sen så som vi sa. Det känns väl som 2 vettiga spikar va? Ja, och Balotelli Crown, det är lite känslan också att den hästen är absolut inte beroende av något löpningsscenario utan är perfekt placerad i spår 2 direkt. Kan kliva ut på sista bortre lång och dra nytta av Romes långa upplopp som är 205 meter. Så, då har vi presenterat spikarna. Då kan vi gå till kallblodsloppet kan vi ta först faktiskt. Det har vi diskuterat lite också. De andra avdelningarna har vi inte diskuterat. Det är väl egentligen 2 hästar som är klart mest spelade här. Och det är ju 10 rolig eld som jag håller som första häst. Och du är team BV Rune. Så vi har en liten duell där. Ändå. Är det någon mer vi känner att vi vill betala för i avdelning 2? Eller ska vi ta låset här och sträcka på ordentligt i övriga lopp? Spontant så tycker jag att låset ska räcka långt här. Mm. Ska man ta någon häst till så är det väl Belfax. Mm. Och, som var... Han var inte jättelångt ifrån de här 2 senast. Men nej, jag tycker att låset räcker långt. Ja, jag köper det också rakt av. Då har vi spikarna och låset utkristalliserade och då har vi ju ganska mycket streck till övriga lopp. Om vi då börjar i kronologisk ordning sen och tar avdelning 1. Vad har vi för känsla här? Jag vet att du är väldigt svag för Tullebardin Bow. Klar förstest för mig, Tullebardin Bow. Och jag hoppas att den stannar ut den här procenten. Jag kommer spika den på 1 eller 2 med andra system. Men och spikar man inte honom, då tycker jag att det är vidöppet istället. Då tycker jag att nästan alla kan vinna. Jag räknar egentligen inte ut någon här. Nej, lite det är så min initiella, eller det är min tanke. Ja, och jag håller väl med till viss del också. Jag tycker dock att det är ett par hästar som kanske är lite för färska i de här sammanhangen, har svårt att se dem räcka, men likväl så vill jag ändå betala för ganska så många hästar. Och jag tror väl ändå, nu har vi ju gått kort i övriga lopp och då kommer vi gardera på en del här. Min första häst kan jag säga är 12 Power Blaster som trots läget och går med vanlig vagn nu. Det är klart att det är minus, men den utmanade ju ändå Demon Ima. Okej, det var klass 2 final, nu är det klass 1, men jag tycker inte att det är hårdare emot här. Jag tycker nästan att det är likvärdigt eller snäppet lägre faktiskt. Det var ju jättefint klass 2 final sist som han var ute i då. Och som sagt, utmanade gjorde han ju inte, men var ändå inte jättelångt ifrån Demonima, och det tror vi ju båda 2 är en häst som kommer kliva upp i guld om inte typ innan sommaren är slut i alla fall, senast. Ja, det går nog fort i alla fall. Ja. Min andra häst är väl She's Ready i så fall. Mm. Det är en spännande joker i det här som är jättesvår att sätta in tycker jag. Har bara rusat på i ledningen och varit helt överlägsen på slutet. Med 4 raka segrar. Tidig för mig, men... Det som är det enda minuset egentligen, det är väl att hon har varit, eller hästen har varit jobbig i voltstart tidigare, men det är ju tränaren som kör och känner hästen bäst, så att det kommer nog gå bra, men det är väl det som är brasklappen. Jag tänker ändå att, eller jag tycker att spelarna är ganska bra på det. Jag vill ändå betala för 1 Ara och 3 Cash Cowboy också. Japp.
Utöver det, om man ska leta skräll, jag har faktiskt ingen känsla för 7 Artful Deimos som står jättehårt inne i det här loppet. Det är en häst jag skulle kunna steka trots springspår, alltså står ju knallhårt inne. Inför förra starten så hade hästen 130 000 på kontot. Jag har lite svårt att se att den bara ska gå ut och vinna här. Kan hålla med. Lord Horse skulle jag vilja peta in ett streck på. Det är en häst som jag varnar för i det här loppet. Nummer 5. Spåret är katastrof. Men den kan vi betala mycket för. Kan hända. Ja. Sen jag vill ändå betala för Enge Eros också. Jag tycker det är en tuffing faktiskt. Har vi någon mer vi känner att vi vill betala för i avdelning 1 eller känner vi oss nöjda där? Nej, det är väl om vi ska nämna Red Hot Roadster, men det är väl en häst som går bäst i ledningen. Här får jag känslan av. Ja. Spår 11, vad blir det? Det blir en 2-3 spår, det blir fjärde spår då. Samtidigt så blir, om man ser det i raden också, så har det bara varit framspår, så att vi vet ju inte jättemycket heller hur. Det kan ju vara så att den går bra bakifrån här också. Ska vi peta med den som sista lycksträck? Mm. Ta med den så har vi den. Yes. Sen har vi låset klart, spik på disco. Sen hamnar vi i avdelning 4. Och vi var ju inne ganska mycket innan vi pratade här. Vi valde mellan att spika disco och D-Day Set. Så vi har ju första, eller klar samma första häst i alla fall i D-Day Set. Som jag har ju väldigt stor respekt för det när han väljer att plocka ut hästar på V75 efter att ha gått på V64 och Grand Slam 75 och sådär. Om man liksom väljer att ta klivet upp, så tror jag att man är... Man vet ju vad som krävs på V75. Och det kan vi väl säga för dem som inte spelar med oss men ska göra ett mindre system, så skulle det kunna vara den tredje kompletterande spiken. Det är vi väl ganska överens om att man skulle kunna göra så. Absolut. Jag brukar ju beklaga mig till dig varje gång Redéns hästa vinner. Det är liksom... Jag blir ju förbannad nästan varje gång. Ja. 70% av dem vinner som att de ska vara spelade 70% också. Det är liksom, det är nästan tråkigt. Men han är nog i kalasform. Kommer gå ut här och det är säkert så att han vinner också. Men vi måste ju gardera för att få lite pengar. Mm. Vilka hästar vill vi betala för mer? Andra hästen var vi ganska överens om också, var Global Above All. Yes. Vad vill vi ha med mer? Det tycker jag. Jag är ändå sugen på Zeolit. Absolut. Zeolit ska med. Jag tycker att Gen Kronos är en spännande start här igen. Han har varit i Finland nu. Tog sin första seger. Jag tror det är första segern. Eller, senast. Men har ju alltid varit med långt fram. Yes. Innan dess. Mm. Mascarpone Dock tycker jag är en spännande skräll, och även Matamoros. Ja, Matamoros har ingen känsla för alls, men vi kan absolut plocka med den. Den är i princip ospelad, så då behöver man ju inte ha världens utläggning. Men vad tar du med den på mer än att den vinner ganska mycket och står bra inne på pengarna? Ja, det är väl det ungefär, och han har bra tid i kroppen. Jag tycker inte att det är omöjligt att han skulle kunna spurta förbi de här. Nej. Slut. Zeolit kommer ju säkert kanske laddas från ledningen. Det är det sätt lika så. Frågan är om det blir lite körning. Om det skulle bli körning, då öppnar det ju för de här mindre spelarhästarna. Och varför inte Matamoros? Claes Sjöström tycker jag är stekhet just nu. Ja, det är han och Adrian va? Adrian kör ju fruktansvärt resolut nu, känns det som. Men han... annars har jag väl inte någon jättekänsla. Du är inne och petar på Pacific Kingdom där, säger jag. Ja, jag tycker ju att den gjorde det jättebra från 75 sist. Ja, jag säger inte nej om du vill plocka med den.
om man säger så då. Nej. Distansen är väl kanske ett litet minus, men annars så det är ju en bra häst och det är resonemanget funkar ju även på honom. Blir det lite körning och det blir lite tempo så är det en stark häst till slut. Precis, och känslan är ju att han gick ju i princip i dödens hela förra loppet och sitta i spår 2 och halva en del i spår, tredje spår på slutrundan känns inte som det är någon omöjlighet för honom till 5%, tycker jag att han är värd att ta med också. Fler tio honom. Yes. Avdelning 5. Då har vi omgångens största favorit i 5 Algot Sonett. Jag tycker att det är en befogad favorit, men det enda som gör att jag inte är sugen att spika egentligen, det är just procenten. Jag tror inte att han vinner det här 7 gånger utav 10. Snarare kanske som det är nu om man avrundar lite uppåt. Jag tror att han kan vinna det här ungefär varannan gång loppet körs. Mm. Vad vill vi ha med? Det kan ju hända att... Va? Nej, jag tänkte säga att det kan ju hända att procenten går ner lite på honom. Han har ju varit omgångens största favorit från att spelet öppnades. De brukar ju ticka neråt i procent. Men ja. Jag håller med dig. Överspelade i dagsläget. Eller just nu. Ja. Global Undecided. Andra häst för mig. Mm. Nurmos varnade senast. Och Claes, det var Claes som körde senast också har jag för mig. Och det var ju ganska nära över, och då var det inte favoritdistans. Nu är det lång distans som jag tror passar bättre. Mm. Absolut. Så han kommer med långt fram. Sen har jag Remarkable Feet som tredje häst. Ja, det håller jag helt med om också. Jag tror ju att han är bättre när han får gå på rulle än att sitta i ledningen. Mm. Och då är det här läget bra. Ja. Jag skulle även kunna tänka mig att betala för 2 Sign Me Up To och 4 Donners Am. I övrigt så tycker jag inte att det är jätteintressant i sådana fall 12 Karate Gautier. Men det känns ganska långsökt att komma in från bricka 12 härifrån. Ja, samtidigt, vad hamnar vi på i pengar? Klicka i dem. Karate Gautier tycker jag också är en rolig skräll. Visst, det kanske är ganska rätt sträckad. Nej, men den vinner väl mer än 1 gång av 100 därifrån, kan hoppas jag. Ja, jag ska bara kolla vad vi hamnar på här i på en gång, vad vi kan ta med. Det ser ut som att vi har tillräckligt, va? Då har vi 11 streck i avdelning 6. Det borde vi kunna klara, va? Ja, vad händer om du tar en till då? Då går vi över 4000 eller? Ja. Men det känns som att vi kommer ganska långt på 11 streck i avdelning 6, va? Det gör vi absolut. Ja. Och då kommer vi till sista avdelningen. Jag... är ju lite smått förälskad i pappa Johnnys Ilse och tycker det är spännande att Örjan hoppar upp den här gången. Det är min, kanske inte första häst, men jag tycker att det är ett roligt streck på kupongen och jag trodde faktiskt att den här ändå skulle vara mer spelad ändå sett till att det är bricka 1 och Örjan och att hon har ändå vunnit klass 2 försök tidigare och sådär. Alltså står ju dessutom bra inne på pengarna också, så att jag är lite förvånad att hon inte är mer spelad. Sen säger, alltså prestationen sist var ju lite svårbedömd. Men å andra sidan var det ju tränarkört då. Mikael Eriksson heter han, vad tror jag. Ja, precis. Och det var ju hans första lopp i karriären. Och det såg mest ut som att han var rädd för att köra i mer än 20 tempo. Ja. Kan väl hålla med om att det är ett streck. För mig så är Donna Leonora första streck. Mm. Har fått brottas med tuffa utgångsläget på slutet. Yes. Gjort det bra. Nu får man ett framspår. Visst, det är fjärde spåret i volt, men det är samtidigt är det lång distans och behöver inte stressa iväg från start. Nej. Men detta är också enligt mig omgångens dyraste lopp. Jag tror att det är ganska rädda här. Ja, det håller jag med om.
Vilka vill vi ha med på start då? Vi har 11 streck, vi har 9 kvar. Follow my lead vill jag ha med. Mm. Smaragd Norrgård vill jag ha med. Sen är du hyfsat nöjd där. Ja, jag får se vad blir det kvar då. Då har vi... Ja. Jag vill nog ändå betala för Krakas också faktiskt. Den är jag lite sugen på. Står jättebra inne i loppet också. Klicka i den. Då har vi 6 streck. Då är det de på... Då kan vi ta alla på 20 tillägg. Vill vi göra så eller vill vi byta någon... någon annanstans. Eller ta någon på tillfart. Du petar på Heaven to May där eller? Nej, jag har bara lagt... jag gör så alltså, förvirrar jag inte. för mig så är det ju då nästa sträck in, tycker jag. Det är Lyxvålerus, Europa och Valborg Marie måste med. Mm. Det måste sträck. Ja. Och sen ja, vad är det sen? Ja, alltså sen är det ju skrällar. Det är svårt att liksom peta in dem. Magnus Ljusö är ju het för dagen fortfarande, eller han är ju ja, duktig. Ja, det är väl den jag har minst känsla för på 20 tillägg är ju Run a Mile alltså. Mm. Ska vi ta Selma Töf, Chia Cecilia och Heavenly May? Japp, kör på det. Vi kan ju se sen också om vi hinner. Det kan ju komma mer information närmare start också. Så. Ja, precis. Än så länge är det väl inte en enda strykning va, i hela omgången. Det brukar ju trilla in ett par stycken. Nej, ja, precis. Så, snabb summering då. Vi börjar med att sträcka på ordentligt i avdelning 1. Och Christians skrällvarning här var Lord Horse. Och hans första häst var Tullibardin Bow. Min var Power Blaster. I avdelning 2 så tar vi låset på 10 Rolig Eld och BV Rune. Då har vi en liten duell där. Och vi var dessutom eniga om att Belfax är... första reserv, nästa häst in på systemet. Avdelning 3 spikar vi 7 Disco Volante. Och motiveringen till det hade vi ju i början. Avdelning 7, eller 4, klass 2, så sträckade vi på med ganska så många hästar. Men vi hade båda två, D-Day Set som klar första häst. Och Global Above All som andra häst, om man ska gå kort där. Avdelning 5 var vi inne på, Algot Sonett är en bra favorit men vi väljer att gardera och då var det framförallt Global Undecided och Remarkable Feat i första hand. Avdelning 6 tyckte vi båda var omgångens öppnaste lopp så vi har valt att sträcka på med 11 av 15 startande hästar. Och i avdelning 7 så tar vi chansspiken på 2 Barotelli Crown. Hur tycker vi att det här känns? Tycker det känns bra. Ja. Det är väl en solklar sjua va? Ja precis, det kan inte bli annat än succé. Nej. Det finns potential som vanligt i alla fall. Så... Mm. Yes. Men då tackar vi så mycket och så kanske det blir lite mer utförligt nästa vecka om du får lite lugnare på jobbet och jag har lite mer lämpliga föreläsningstider. Då passar vi på att önska stort lycka till på lördag och vill ni köpa andel av oss så finns det på atg.se/direktenryd eller på min YouTube-kanal som det här läggs upp på så finns det länk till detta i beskrivningen både mina och Christians andelar. Trevlig lördag på er och så hörs vi. Ha det bra. Hej, hej. Hej.